So 273 lösekohunen, så vi har där. Så har vi 3x upp till 2. Där har vi 45. Så 3 har vi 45 direkt nu då. Så är det sen så 3 har vi 18x också. Lika med 45. Så 3 här har vi 18x. Så 3 har vi 18x. Och sen så 3 har vi också med 45. Så att den här blir 0. Och den här blir 0. Så har vi 3x upp till 2. Så det är med 18x. Lika med negativ 45. Dividerar vi allt med 3. Ni kan naturligtvis använda ABC-formeln redan. Men jag vill inte göra det. X upp till 2. Så det är med 6x. Lika med negativ 15. Skulle ta ge plats lite här. Lika med negativ 15. Och vi tar hälften av negativ 6. Sen i kvadrat. Adderar vi båda led. Negativ 6. Dividerar med 2. I kvadrat. Så har vi x. Subtraherar med 3. I kvadrat. Är lika med. Negativ 15. Om vi förlänger det med 4 då, så har vi... Nej, det behöver vi inte. Förlåt. Adderar det med 3, 9. Så har vi... Ruten ur. Ruten ur. Båda led. Så har vi x minus 3 är lika med positiv negativ ruten ur negativ 6. Så har vi, om vi adderar båda led med 3, så 3 där, så har vi x är lika med, den här är 0, är lika med 3 plus minus ruten ur 6e upp till 2. Så att x är lika med 3 plus minus i ruten ur 6, eller som Ehrenbuch skriver, men jag skriver på det här sättet. Kanske det är fel, men ingen betydelse, därför det är multiplikation, men därför att vi har kanske z är lika med a plus b i, alltså b kommer först hela tiden, så okej då, då har vi x1 är lika med 3 plus ruten ur 6 multiplicerar med i. Var försiktigt bara att inte så nära ruten ur, så att din lärare kommer uppfatta att det blir 6 i istället då. Så lite längre ifrån, då blir det bra. Ska vi ta 2, ska vi ta b? Om vi expanderar den här nu då, så får vi x upp till 2, adderar med 2x, adderar med 1, och sen expanderar vi den nästa, så vi har 4x upp till 2 minus 2 gånger 4, 2 gånger 2 gånger 4, det är 16, x, adderar med 16 plus 18. Samlar vi alla, så har vi, om vi samlar minus x där, minus 2x där, x upp till 2 där, så har vi minus x upp till 2, minus 2x där. Så har vi, och sen vi har minus 34, 34 där, minus 34. Så att vi har 3x upp till 2, jag gör vänster led. Höger led, minus 18x, är lika med, den här blir 0, den här blir 0, och dessa blir 0. Då blir det 33, negativ. Så om vi dividerar allt med 3, så har vi x upp till 2, så det här med 6x, är lika med negativ 11.
Om vi tar hälften av negative 6 I kvadrat. Båda led. Vi adderar båda led. Så får vi x minus 3 I parentes I kvadrat är lika med negative 11 plus 9. Tar vi roten ur till båda. Så får vi x minus 3 är lika med plus minus roten ur. Vad blir det? Negative 2. Så att om vi adderar plus 3 där och 3 där så har vi x är lika med negative är lika med 3 plus minus roten ur 2 multiplicerar med I upphöjt till 2. Så att här har vi nu 3 plus minus, vad blir det? Roten ur 2 multiplicerar med I. Så x sub 1 är lika med 3 plus roten ur 2 I. Och sen x sub 2 är lika med 3 subtraherar med roten ur 2 multiplicerar med I.